bara för att det ska kännas bättre skulle man ju kunna lägga en sån här. Ja, eller hur? Om det är någon till det. En till sån där bröda. Så, typ. Mm. Jag vill ju finna sånt som inte är det. Jo, precis. Då lägger vi en sån. Och... Ska vi ta en sån där tunn ribba av? Till? Ja, jag tänkte om vi sätter upp den här. Jaha. Eller ska vi sätta den högre upp? Ja, det är kanske bättre. Då får vi någonting här, då är det här. Jo. Då vill vi infalla det här. Tänk om vi ska sätta upp någon i den höjden. Mm. Och vi lappar på lite här. Vi måste ändå lappa på. Jag ser inte ut som att det är någonting där borta. Alltså något som är under. Det ser ut som att man går som en grop. Ja, eller hur? Det här blir intressant. Det är ganska coolt ut här uppe nu när halva är plåt och halva är tegel. Ja. Thank you.
vilken sida av loppet jag ska lita på. Beroende på vilket håll man har den så blir det olika. Jaha. Är det den som vi har vänt? Hela vägen. Ja. Jag tänkte sluta hårt, men nej. Det går väl att sticka ändå. Nu kan vi släppa. Släppa. Hej Alex! Ja. Vad säger du imorgon, att det börjar nio eller? Ja, sen är det flack. Nej.